Ja, hur jag gjorde när jag eh, gick, tog och gjorde en, en, eh, ett referat av Star Wars nästa steg för svenska spelundret. Det är en tidningstext som fanns i DN. Och den tidningstexten får man ta reda på, när publicerades den? Ja, den publicerades i DN och det var det här datumet. Och så måste man ta reda på, vem var det som skrev den? Var får jag reda på det då? Ja, Det brukar stå med inte, inte annat längst ner. Det var Linus Larsson som skrev så bra. Och sen är det själva texten. Och då när man har en tidningstext då är det ganska viktigt att komma ihåg att det är själva brödtexten, alltså den här texten som börjar här nere där Där det blir blått nu. Det är den texten som man eh, jobbar med. Den här texten som är ovanför den kallas ju för ingress och den är skriven för att man ska bli intresserad av att läsa själva artikeln. Men det är artikeln vi ska det som jag gjorde ett referat på. Okej, okay. jag läste alltså igenom den där texten och sen insåg jag, okej okay, jag ska minska den till minst en tredjedel, det är max 185 ord, det var 555 ord från början. Då tog jag och strök för det som var de viktigaste orden och när jag hade gjort det så gjorde jag en hel lång lista, den behöver man inte läsa, men ni ser det är liksom en lång lista av eh, viktiga ord. Och sen skrev jag ihop den till en sammanfattning. Men obs! Oh, det här är inget referat, det här är en sammanfattning. Nu har det blivit ett referat, nämligen när jag har gjort en källhänvisning som är ordentlig. Det är den röda, ni ser, det står vad, vad artikeln heter, var man kunde hitta den, vem som har skrivit den. Och sen har jag vid två tillfällen påminner jag om att det här är faktiskt en artikel av Larsson som skriver. Allra längst ner har jag med ett citat, någonting som, som sägs i intervjun, nämligen vi har ett stort ansvar att förbättra hela branschens rykte. Det har jag markerat med lila. Så den här lilla sammanfattningen har blivit ett referat med både källhänvisning, referatmarkörer och ett citat. Och 168 ord blev det. Det skulle bli max 150. Eller 185, eller hur? Så jag klarade det. Ja, svårare än så är det inte. Inte om man följer den där arbetsgången. Så nu är det din tur.